Hallå, god eftermiddag. Vi kör igång. Ni som står borta vid dörren, ni är jättevälkomna in. Om ni fortsätter stå där så får ni kanske ta ner ljudet lite grann. Så de här framme hör. Här finns lediga platser en hel rad och där borta. Välkomna hit. Har någon av er blivit stående? Det stod någon på Stockholms centraldagen före midsommarafton och väntade på tågen som skulle gå om 10 minuter. Eller åter 10 minuter eller en timme. Eller har någon försökt åka mellan Malmö och Lund? En dag när det inte går några tåg på hela dagen. Det är ofta något som har gått fel. Det är kontaktledningar som faller ner. Eller är det för varmt eller är det för kallt och vi har problem med tågen. Det är ibland problem med rälsen. Och det är... Frågan är var vi ska få pengar till att fixa det här. Och nu talar vi bara om underhåll. Det stora och det viktiga är ju hur vi ska satsa framåt. Hur satsningarna i infrastruktur som är framtidens ekonomiska utveckling och liv i Sverige och områdena omkring. Hur de ska finansieras. Vi ska diskutera andra finansiella lösningar än bara skatter här. Vi ska se om det finns nya konstellationer mellan privat och offentligt. Eller kanske någonting helt annat. Och se om de pengar som satsas idag, om nyttan av dem kunde bli större om man växlade upp. Men om vi börjar i att se vad är det som står på spel här. Vad händer om vi inte satsar mera på infrastruktur just nu? Jag heter Heidi Avellan. Jag är politisk chefredaktör på Helsingborgs Dagblad och Sydsvenskan i Malmö. Och jag ska ta hjälp här av Johan Westman, vd för Öresundsinstitutet, som de som var här seminariet innan redan har blivit bekanta med. Välkommen upp, Johan. Ja, du ville veta vad händer om man inte satsar på infrastruktur. Då går det illa. Ja, du nämnde själv precis vad som hände nu inför midsommar med trafiken. Det är ju en del. Men jag tänkte vi ska gå tillbaka till 1800-talet först. Och nu ska vi se om vi ska komma upp med en liten presentation här på skärmen också. Se, utan teknik funkar ingenting och nu ska vi se om tekniken funkar. Men under tiden kan vi prata. Ja, för det handlar om, det här handlar ju egentligen om två saker. Det vill säga det ena är underhållet, få det som vi redan har att fungera. Där är det ju brister. Det är de bristerna vi ser idag. Men det vi egentligen ska fokusera på är att satsningarna på infrastruktur, de är intimt sammankopplade med ekonomisk utveckling och möjligheter att bo i vårt land helt enkelt. Dels det, men sen har du också oron här. Det är ju enorma summor det handlar om. Satsar vi rätt på rätt teknik eller satsar vi fel? Och det kan vi se mycket i diskussionerna. Ska man ha en höghastighetsjärnväg av senaste snitt med 350, det är egentligen 420 km i timmen. Eller ska man bygga som man gör i Danmark just nu? Men när vi pratar så bygger man i Danmark för 250 kilometer. För det är ett mindre land. Eller ska vi ha en hyperloop som tar passagerarna från Helsingfors över Mariehamn till Stockholm på 13 minuter. Det är science fiction. Det är science fiction eller innovation och nytänkande. Och det är mycket det handlar om. För att egentligen är det så att ska vi satsa på infrastruktur? Ja, säger alla. Frågan är bara... Det ska satsas på den som man behöver. Men är det politiskt, kan det vara ett politiskt behov att man ska tillfredsställa väljarna? Det kan vara näringslivets behov. Det kan vara privata investerares behov att tjäna pengar. Alltså man ska hitta, det ska finnas en beslutsprocess bakom. Det gäller bara att se vems beslutsprocess. Och det som gör det hela extra utmanande är att det handlar om väldigt mycket pengar och väldigt långa tidsperspektiv. Ja, men tänk då på stambanorna. Mer än 160 år sedan beslutet togs. Fortfarande fungerar de. De har blivit moderniserade. Då. Nej, men relativt sett. Men det är faktiskt att medan du flyger med moderna flygplan så åker vi med en tågteknik som i stora delar är ungefär likartad på mitten på 1800-talet. Det är ju också ett litet perspektiv. Hur bred är vi att satsa? Och om ni tittar här. Statliga stambanorna, man tog riksdagsbeslut 1854 och de var färdigbyggda 1892. Man belånade utlandslån motsvarande flera års statsbudget.
Och de privata företagen fick bygga mindre banor. Göta kanal var klart 1832. Alltså inte så väldigt långt innan stambanorna. Jättestor investering, skulle ha jättestor betydelse. Men fick ju inte den betydelse, för den tog järnvägen över. Och där har ni ju rädslorna då att göra en ny Göta kanal. För det är ju det ni inte vill landa i, att det ska bli den känslan man gör någonting och sen kommer det 10 år senare en ny teknik. Johan, kontrafaktiskt och historia, jag vet att det är att gissa. Men om det hade varit tvärtom, om stambanorna hade varit privata initiativ och staten hade gått in för att satsa på Göta kanal, tror du att man hade liksom lyckats trycka fram mera kanalfart i sånt fall? Något mera, men jag tror inte du kan gå förbi den tekniska utvecklingen. Men du säger en intressant sak, för det var på väg att bli privata stambanor i Sverige ett årtionde tidigare med von Rosen, järnvägens fader i Sverige, och hade ett paket med lösningar. Det skulle vara brittisk finansiering. Och det blev ungefär precis som Brexit, det blev finanskris, det blev inte finansiering, det blev politiskt motstånd. Så att man fick, de små järnvägarna blev byggda av privata företag. Det var järnvägsboom runt om i världen. Man gjorde överoptimistiska insatser. Många järnvägsbolag gick i konkurs. Och det statliga svenska växte. Men vad hade hänt om inte staten gjort det och det blivit privat? Då hade järnvägen, den här stambanan som von Rosen ritar på, Katrin, den hade slutat i Ystad, inte Malmö. Och den hade gått genom Kristianstad och inte Hässleholm. Och vi lyssnade nyss på Handelskammaren som berättade att de städer som fick stambanor, som fick järnväg, de har växt flera gånger snabbare än de som blev överhoppade. Så det är ju en lärdom att det har stor betydelse, och det har visat sig att det hade stor betydelse, och du hade privata alternativ. Det andra intressanta är att vad von Rosen pratade om var monopol på 30 år, och därefter skulle det övergå till statlig ägo. Det är det ni kallar OPS eller OPP-lösning egentligen. Det ska man alltså på 1840-talet. Privata bubblor med privata investeringar diskuterar man då också. Och lärdomarna egentligen från 1800-tals Europa är att företagen, det var så att England blev ett varnande exempel för den svenska regeringen man diskuterade. För att där hade privata intressenter släppts lös. Och man gjorde vinstoptimering för investerarna. Alltså man byggde inte ett järnvägsnät för landet. Man byggde delsträckor för att tjäna pengar. Det fungerade inte lika bra. Frankrike, Tyskland hade mer offentliga satsningar och styrning. Och man fick en annan del. Och man tog lärdom från detta i Sverige. Det kan uppstå bubbla för investeringar. Alltså staten är en långsiktigt stabilare ägare än privat. Det kan man styra med regler. OPS-liknande lösningar diskuterar man på 1800-talet. Alltså att ta med privata finansiärer är en intressant lösningsmodell med för- och nackdelar. Men den är inte ny. Och man vågade låna stora belopp till rätt investering. Ni ser att jag säger rätt investering. Hade man satt alla pengarna i en ännu mer större kanalsystem, så hade vi kanske inte suttit här idag och haft det moderna industrialiserade Sverige. Så att rätt satsning är oerhört viktigt. Och nästa bit är det regionala behovet, om man ställer det mot nationella behov och internationella behov. Just nu har det varit ganska mycket våg att diskutera att ja, men vi behöver regionaltåg, vi behöver tunnelbanor, spårvagnar. Har vi råd att bygga järnvägar, höghastighetsbanor för att man kan flyga istället, man kan ta bilen istället? Risken är ju att om man gör för dålig infrastruktur skapar du regionala öar som är för dåligt kopplade till omlandet. Och i förra föredraget jag var med på så pratade IKEA om deras behov av pendling som låg långt utanför den normala pendlingsregionen. Alltså 600 Malmöbor pendlar till Älmhult varje dag, Malmö och Lundabor. 2000 personer pendlar från Skåne till Älmhult. Alltså avstånden är inte oväsentliga. Men sen måste man titta på att det finns olika motiv till att bygga ny järnväg. Hyperloopen nämnde du. Den är ju jätteintressant. Riskabel. Man vet ju inte om den fungerar. Men det är också riskabelt om man bygger den gamla tekniken och visar att Hyperloopen är framtiden. Då har man ju också satsat på fel satsning. Frankrike är urexemplet på TGV-systemet. Trängran Vitesse, som är en framgång som jag tror de invigde en ny bana Paris-Rennes i veckan precis till exempel. 420 km hastighet på tåg. Men det var för att de franska järnvägarna var
hade ingen ledig kapacitet. Man var tvungen att bygga nytt och man valde att bygga nytt med den senaste tekniken. Och då pratar de om tekniklyft, inte innovativ teknik egentligen. Och sen kan du se den svenska situationen och lite den danska just nu. Kan vi uppgradera järnvägen? Budgetalternativet som nämns i utredningarna. Kan man uppgradera? Kan man göra X2000? SJ pratar om att göra snabbare tåg på befintlig järnvägsräls och öka hastigheten. Men det är en passiv, det är lite halvdesinvestering, för då förnyar man inte systemet, men man gör så bra, man ska ut så stora värden som möjligt. De perspektiven måste man ha med när man diskuterar det. Tittar vi sen på de stora förbindelserna som är i södra Sverige och Danmark och Tyskland, så finns det en viss ordning de gjorde sig. Det var också en logik. Danmark ville binda ihop med Stora Bält först, Stora Bältbron, och få vinsterna från den att vara med i en finansieringslösning. Därefter kom turen till Sverige och Öresundsbron, och nu pågår det miljöprövning av Fehmarnbältförbindelsen. Förväntas vara klar 2018. Man tror på att det kommer bli överklagande beslut 2020, och i så fall kan en sån förbindelse stå klar 2028. En aktuell fråga är just för Öresundsbron. Vad ska framtida överskott användas till när lånen återbetalas cirka 2034? Där finns det många som pratar om att ska regionen få behålla de pengarna, för det är mycket av brukarna som finns i regionen. Ska man satsa det på ny eller ska det få slukas i stora statskassan? På dansk sida är lånen inte återbetalade lika snabbt, för man har en större landförbindelse, en större skuldsättning. På dansk sida så finns en obalans mellan länderna. Men diskussionen vet jag har börjat väckas. Man ska prata om samhällsekonomisk nytta och maximering. Och där kommer vi in på det här OPS-förslaget. Där vet vi att vi har all Arlandabanan. Du vet, när man tar tåget från Arlanda in till Stockholm och vill komma snabbt, så kostar det lite mer. Det är för att vi är med som passagerare och betalar för det bygget. Och man pratar nu om Skanska och danska företag med HH-tunnel. Staten lånar billigare, helhetstänk. Företagen ser att de är effektiva och kan producera bättre. Så man ska sammanfatta bara. Det finns mängder med finansieringslösningar för modern infrastruktur. Vi nämnde innan Copenhagen Airport, Kastrup, privat börsbolag med staten som minoritetsägare. Kinesiska intressenter har funnits här i Sverige och sagt att man kan bygga i prefab betongteknik billigare än vad vi kan. Någon har sagt sälj Telia Sonera aktierna och betala infrastrukturen med det. OPS, att företag är med och finansierar och efter 30 år skänker man över den till staten. Vi har markvärdena, och det är något som ni tittar mycket på. Det gjorde man i Köpenhamn. Metron byggs genom att staten skänkte det som var militärområde ihop med Köpenhamns hamnområden, som nu är Örestad och Nordhamn, där man säljer marken till bostadsbyggande, kontorsbyggande. Vinsterna finansierar metron. Sverigeförhandlingen diskuterar samma sak med regioner och kommuner. Och i Lund, där har ni gjort lösningen att företagen som äger fastigheter vid nära spårvägen i Deon, som kommer byggas, är med och betalar en viss avgift. Så markvärdet kan man ta. Och sist, man kan betala med löpande pengar. Det upptäckte man att det är väldigt dyrt på Västkustbanan som byggdes steg för steg. För du fick inte ut vinsten på första miljonen förrän allt är färdigbyggt. Så att det är både mer räntekostnader, men också att man når inte få ut effekten förrän hela banan är färdig när man tar på löpande budget. Man kan, som man gör nu med Öresundsbron, en HH-förbindelse, att staten lånar upp via bolag och användarna betalar det, brukarbetalning. Belastar faktiskt inte statskassan annat än med en lånegaranti. Alltså Öresundsbron har inte kostat svenska skattebetalarna någonting. Det glömmer man ofta. Och vi kan se då, ska man använda framtida brovinster till att betala ny infrastruktur? Alltså läs en fast HH-förbindelse. Där Greater Copenhagen och Skåne Committee har ett tydligt önskemål om att låt Öresundsbron utreda HH-förbindelsen. Så där har du korthet, utmaningarna, vad händer man inte gör det, men också att det finns många sätt att skrapa upp pengarna. Tack! Jag har inte bara i korthet utmaningarna, utan också någon som kommer att lösa utmaningarna för oss. Per Arne Håkansson är socialdemokrat, riksdagsman i näringsutskottet. Kom gärna snabbt upp. Emil Källström, ekonomisk politisk talesperson hos Centern. Katrin Kärnfeldt, Jamme kommunstyrelse, ordförande i Malmö. Och HG Westberg, som är huvudförhandlare i Sverigeförhandlingen. Och förlåt, men nu vill jag möblera om, för nu ser jag er inte. Så, Katrin,
Din reflektion, har vi råd att inte investera? Nej, men det enkla svaret är ju nej. Vi har ju inte råd att ha en infrastruktur som inte fungerar. Tittar man på hur det ser ut idag så är varannan vagn som transporteras på genom Skåne innehåller en skogsindustriprodukt. Vi vet att exporten är viktig. Vi vet att exporten sannolikt kommer att öka när Fehmarn Bält-förbindelsen står klar. Och vi har redan idag den situationen som ni beskrev inledningsvis, att man vet inte riktigt om arbetsmarknadsregionen, om det går att pendla på ett klokt och bra och enkelt miljömässigt smart sätt i arbetsmarknadsregionen. Och så ser det ut på många håll runt om i landet där man har en eftersatt investering eller upprustning, men också liksom ett ökat tryck på utbyggd kapacitet. Per-Arne Håkansson, i näringsutskottet tänker jag mig att ni borde fundera på de här sakerna, och det gör ni säkert. Vad säger man då? Ja, det här är ju viktigt dels för Sveriges samlade konkurrenskraft, men också för enskilda personer som ska kunna ta sig till och från jobb och ska kunna... Vi lever ju i en tid där det är betydligt mer förflyttning och resor. Och det är både gods och människor. Det är både gods och människor, ja. Och det är självklart att det är av stor vikt att vi har en väl fungerande infrastruktur, att vi behöver satsa rejält på den under kommande år. Och det sker ju också. Vi har ju en infrastrukturproposition som kanske omfattar... Ja, som är den största på länge. Jag tror det är 100 miljarder kronor under fram till 2029. Som det, alltså det är stora satsningar som det handlar om, och ändå så behövs det kanske göras ännu mera. Och därför är det ju bra att den här diskussionen och debatten väcks idag. Hur kan vi hitta finansieringsformer för att utveckla det som vi behöver utveckla för att ha en välfungerande infrastruktur? För du håller med om själva beskrivningen att det kan behövas mera pengar för att få utväxling på de här pengarna som man redan satsar? Det kan mycket väl vara så, med tanke på att det går ju i en rasande fart och behoven ökar, och vi ser att befolkningen ökar ju, inte minst i de kommuner som är berörda av detta i västra Skåne, Malmö, Helsingborg, Lund, där vi har upplevt under senaste decennierna en befolkningsexplosion, och vi ser framför oss att det kommer att vara ännu fler människor som finns i den här regionen. Så visst är det viktigt för Sverige som helhet att vi satsar på infrastruktur. Men det är ju också viktigt för människors möjligheter att vara en del av den globala och den europeiska verkligheten. Och vi ska prata framtid, självklart, det är hela fokuset här. Men jag kan inte låta bli ändå. Emil Källström, som representerar oppositionen här. Hur har vi hamnat i den här situationen att tågen inte går? Att det är fel på rälsen eller på tågen eller på ledningarna eller på signalsystem, och man aldrig kan räkna med att komma fram. Hur gick det så? Ja, det beror nog på lite olika saker. Och låt mig utveckla. Alltså, vi har ju investerat sannolikt för lite infrastruktur på ett antal decennier. Alltså sen budgetsaneringen tidigt 90. Sen dess så har vi ju år för år investerat för lite. Nu ökar anslagen. Sen ett antal år tillbaka så ökar ju infrastrukturanslagen ganska rejält i Sverige. Frågan är ju vad som är en långsiktigt hållbar nivå. Alltså det är farligt och dyrt att satsa för lite på infrastruktur. Men man måste också ha respekt för att det är farligt och potentiellt mycket dyrt att satsa för mycket. Det finns i ett antal av våra europeiska grannländer, så åren som föranledde finanskrisen, då hade man väldigt höga investeringsnivåer både i det offentliga och det privata. Så att infrastruktur ska man vara försiktig med åt båda hållen. Vi har investerat för lite under en lång tid, men det innebär ju inte att man ska öppna på alla spjäll samtidigt, för det är lätt att pendeln svänger över. Det var ett så klokt svar att det är svårt att fortsätta. Så är det självklart. Men vi sa från början att det handlar om väldigt långa tidsperspektiv. Låt oss ta det till då, ni två som är politiker på den nivån. Var hittar man modet? Ja, jag anser att vi har hittat modet nu. Det har
varit ganska så vacklande under en tid i Sverige när det gäller infrastruktursatsningar. Och det har varit ett tryck inte minst från näringsliv och också från fackliga organisationer att varför händer det ingenting? Nu är det ju saker på gång när det gäller infrastrukturen. Och som sagt, återigen, det satsats åtskilliga miljarder på de närmaste åren. Och det läggs också upp planer tillsammans med grannländer för att vi ska kunna möta den konkurrens som det handlar om i omvärlden. Och jag vill nog ändå lite grann motsäga Emil där att vi ska inte vara defensiva här, utan vi ska tro på att politiken kan ta ledningen för att agera som en samlande kraft i samhället och den sen dra med sig övriga aktörer. För det är klart att det har betydelse vad en politisk företrädare säger. Jag tror vi hade en dansk transportminister för ett antal år sedan som sa att ja, vi ska inte ha höghastighetståg genom Danmark, för Danmark är ett litet land och det ska man inte susa igenom. Och det är klart att det är vi får ju vara medvetna om att varje land och varje nation ser utifrån sitt perspektiv. Och därför är det jätteviktigt att vi har det här samarbetet i norra Europa, Sverige, Danmark, Tyskland, ja, för att få ett sammanhängande transportsystem med kontinenten. HG, du är tjänsteman, så då kan du ta ställning i politiska frågor. Det kan man göra liksom, kan man bara med gott markstöd. Nej, men jag tänker så här. Det Johan visade, det var vikten av att våga göra de stora, jättesvåra beslut, men de stora besluten. För om man håller på och liksom det finansierar på vägen, så blir det snuttifiering. Man kan få lite mera bana eller väg någonstans, men så kommer det flaskhalsar. Hur gör man på andra håll? Ni har säkert i samband med Sverigeförhandlingen tittat på ett otal antal andra länder som naturligtvis har samma utmaningar. Hur gör man? Ja, man skiljer sig ju från oss på det sättet att man fattar strategiska beslut, och det kan väl hända att många länder gör, men länder som Frankrike och Japan som fattade strategiska beslut att bygga ut nästa generation järnväg, de gick nästa steg, de fullföljde strategin också. Och vi har inte riktigt fattat strategibeslut på det området, och det är allas fel och ingens fel. Jag delar den beskrivningen. Vad vi står inför nu är att vi har begynnelsen till strategibeslut. Vi har nämligen beslutat att vi ska bygga de här banorna. Nu handlar det bara om hur, alltså att fullfölja. Och nu talar vi om höghastighetsbanor, ja, i Sverige. Det är en del av problemet, och det är absolut inte den enda. Men den kopplar till övriga delen av infrastrukturproblemet genom att, enligt min uppfattning som nu har jobbat med det här ett antal år, så går det inte att få ordning på kapacitetsproblemet i stambanesystemet om man inte också bygger nya banor. Sen kan man diskutera hur snabbt tågen ska gå på dem. Det är en ambitionsnivåfråga. Men om man inte bygger nya banor får man inte kapacitet. Får man inte kapacitet kommer man inte in och göra underhåll. Eller som någon sa som jag pratade med, man får vara attan snabb om man ska byta en växel när det är 6 minuter mellan tågen på stambanan. Det behövs alltså nya banor, och då kan man lika gärna bygga ny teknik. Och då kan man lika gärna välja modern teknik. Sen kan man diskutera hur modern. Du nickar, Katrin. Det handlar ändå om väldigt mycket pengar och flera... Ja, men forskar på den nivån, det är inte politiska bedömningar, har varit att det här är inte, de snabbspåren är inte, höghastighetstågen är inte nationalekonomiskt lönsamma, det är inte försvarbara satsningar. Är det ändå? Varför är du för? Alltså jag skulle vilja säga att någonstans är det väldigt få, om några, infrastruktursatsningar som är samhällsekonomiska lönsamt. Alltså, när man börjar räkna på dem innan de är gjorda, så är det väldigt få satsningar som faktiskt lämnar den nyttan redan i beräkningsstadiet. Och samtidigt så kan vi säga, men Öresundsbron var inte samhällsekonomiskt lönsam när man satte spaden i marken för den. Va? Så att, och samtidigt så vet alla vi här vad den har betytt för vår region och utveckling. Och då kan jag lite känna att om vi kopplar tillbaka till det här resonemanget om 1800-talet, så tror jag att det var ungefär 200% av BNP på den tiden. Och det är klart att det är gigantiska investeringar idag, men vi landar ändå på 5-6%. Yeah. Och sen kan man ju fundera på hur snabbt man ska gå fram och hur man gör de här hela stråken, och om man kan hämta någon nytta genom att faktiskt ha en kapacitet för just regionaltrafiken. Att det kan finnas en poäng att börja från ändarna för att få upp en kapacitet. Sen det är klart att själva teknikvalet kan man komma tillbaka till, men vi kan säga det, vi har mycket utbyte med Hamburg till exempel, Malmö och i Greater Copenhagen-regionen och så, och när man träffar Hamburgs borgmästare så är han ju väldigt noga idag med att påpeka att han tillhör södra Skandinavien, att Hamburg är en del av södra Skandinavien. Han lyfter fram att
Ja, men när Fehmarn Bält-förbindelsen står kvar, då har vi 2,5 timmar till den största flygplatsen, det vill säga Copenhagen Airport, och så jämför han med avståndet till Berlin. En flygplats som då för övrigt inte blir klar och har en väldigt lång process och så. Men då tänker jag, för vår del så handlar det också om att se till att koppla Stockholm närmare kontinenten och se till att vi har liksom den närheten och att vi har en möjlighet att ha miljösmarta transporter som klarar en kapacitetsökning som absolut kommer när Fehmarn Bält-förbindelsen är klar. Då är vi ungefär överens om att det här behöver göras. Emil, med förbehållet, det måste göras med förnuft. Är det... Där är ungefär beskrivningen. Låt oss tala pengar. Bara alldeles härom sistes, jag tror det var förra veckan, Sverigeförhandlingen och danska transportministeriet blev överens om och har nu lämnat till danska regeringen. Yep. Och jag måste läsa innantill, för gemensamt dansk-svensk intresse att fortsätta utreda nya fasta förbindelser över Öresund. Det här handlar om HH, en förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör. Och lite oklart om man talar om samma sak på svenska och danska sidan. För danska ministern var ju ute och någonting tyckte att ja, men det skulle bara vara gummihjul från svenska sidan. Man är väldigt övertygad om att det ska vara järnväg. Men vi säger att det är tunnlar under Öresund och det är för både järnväg och bilar till exempel. Hur ska vi finansiera det här? Alltså den är, nu kommer ni tycka att jag är helt ansvarslös, men den är precis lika enkel att fatta beslut som Öresundsförbindelsen, därför att den kommer att bruka finansieras. Och därför kommer den inte att belasta statsbudgeten. Och det är därför det är nödvändigt att göra både väg- och järnvägsförbindelse samtidigt, för då kan de högre brukaravgifterna på väg faktiskt vara med och betala för järnvägen. Så vi är nog hyfsat överens med den danska regeringen. Jag ska inte recensera enstaka danska politiker. Så då tänker du dig modellen som Öresundsbron, ett konsortium, ja, ett statligt... Exakt samma lösning. Och det är därför min analys, ursäkta att jag hoppar framåt här, att de pengarna som Öresundsbron på svenska sidan genererar i överskott nu, de tror jag det finns mycket annan nytta av i den regionen. Jag tycker inte man behöver använda dem, utan man kan... Utan man börjar ett nytt projekt. Ja, och det kommer att gå alldeles utmärkt. Emil. Nej, men även om jag i mitt förra inlägg predikade lugn och att ta saker i turordning, så tror jag också att vi måste bli lite mer, vad ska man säga, experimentella på det sättet att när det finns objekt där det finns uppenbart intresse av tredjepart finansiering och OPS och så vidare, låt oss då sätta spaden i backen. HH-förbindelsen är ett uppenbart sånt exempel. Australiensiska investeringsbanken Macquarie visade ju intresse för några veckor sedan om att investera i inlandsbanan och liknande. Ja. Alltså det finns ett där vi kan se väl rimliga samhällsekonomiskt lönsamma objekt där det på ett rimligt sätt går att finansiera med, ja, i slutändan brukaravgifter, men fram tills dess med hjälp av internationell kapital. Låt oss då göra det, vad är problemet? För det blir ju också ett sätt att renodla och se till att de pengar som vi allokerar i statsbudgeten, att vi faktiskt kan nyttja dem till ytterligare projekt där det kanske inte är rimligt att använda sig av OPS av olika anledningar. Så hjälp mig förstå där, för då tänker jag, det här konsortiet förstår jag som att det är ett bolag man bildar och staten går och lånar upp pengar till det. OPS, det är en samverkan av offentligt och privat. Det är en annan typ av finansiering. Mm. Eller hur? Jag tänker ändå brukar avvisa det där i slutet. Tycker du också att OPS kunde vara en bra lösning? Ja, alltså det bygger ju ändå på att samhällskraften, att stat och kommuner och så liksom tar det övergripande ansvaret och tar initiativet och leder det här utvecklingsarbetet. Och att vi sen hittar olika former att finansiera och kanske, alltså själva trafiken sen, det är ju angeläget naturligtvis. Men ligger det i din fråga alltså en osäkerhet att om man tar in privata intressenter, P1 i OPS, att det på något vis skulle styra infrastrukturpolitiken och att inte det politiska var det som avgjorde?
Ja, alltså kontroll, det är ju viktigt att ha kontroll över situationen som samhällsplanerare och som också vill jag säga den folkliga förankringen, så att människor känner att det här är angeläget för oss och företagen känner att detta är angeläget. Vi har ett samhälle som jobbar framåt för det gemensamma. Så det är väl viktigt, kan jag tycka, att ha med sig. Sen ska vi självklart se till att jobba nära och vara öppna för den dynamik och den kraft som finns hos näringslivet som vill driva på här. Vad säger du, Emil? För du nämnde det här med australiensiska banken och Inlandsbanan. De visar ett intresse för det. Finns det en risk för att det här är ett projekt man annars kanske inte skulle satsa helhjärtat på, men det kommer någon utifrån och säger nu kör vi, och då glider det liksom lite förbi? Ja, jag har inte noterat någon aktör, ej heller från statens sida, som har angett samma intresse i till exempel Inlandsbanan. Så det är helt uppenbart att det här är ju en injektion redan idag av uppmärksamhet till en viktig men ofta bortglömd del av den svenska infrastrukturen. Och när man dessutom anger sig investeringsvillig, ja, men då är det som någonting som dels ska tas på största allvar, och dels så tycker jag man ska titta på det med positiva glasögon och se om det här är rätt sak att göra. Hittills så har vi ju varit väldigt skeptiska till OPS. Det är ju ett fåtal exempel, Arlandabanan är ett av dem, som överhuvudtaget har genomförts. Jag tror ju att det är ett sätt att faktiskt få fram mer kapital i närtid. Ska man vänta på att Finansdepartementet känner sig villiga att låna upp eller finansiera anslagsvägen, så kommer det ta längre tid. Jag förstår din tanke. Jag tänker bara, finns det en risk för också om det kommer in privat kapital utifrån, så tar det ju också samhällsresurser i planering och what have you, kanske också en del statlig finansiering, att det blir andra drivkrafter, fel eller rätt drivkrafter, men det blir liksom någon annans vilja som styr och inte den svenska folkviljan samlad i alltså min poäng är att vi ska vara open for business, och om det passar väl in i de planer man har och den utveckling man sker, då ska man köra. Ja, sen så är det är ingen fri dragningsrätt. Katrin, du bad om ordet för en stund sedan. Ja, men jag tänker så här, hade det funnits här jättesjälvklara OPS-lösningar, så tror jag att vi hade sett fler. Men idag är det ju så att staten ovillkorligen är den som lånar billigast. Och jag tänker så här, jag har ingen så här dogmatisk att jag är emot en OPS-lösning, för man kan säkert hitta någon projekt där det skulle vara bra. Samtidigt så säger det sig själv att intresset är ju störst där risken är minst. Och samtidigt så behöver vi ha en stat som ser till att orka göra de investeringar som inte är lönsamma också. Och lite för att få Finansdepartementet att vilja satsa krävs, och det är egentligen mitt medskick då till den nationella politiken, att man faktiskt orkar ha en samsyn om en del prioriteringar och vågar faktiskt också gemensamt bära en del av de större investeringar som måste göras. Och där, med den situationen vi har med statsfinanserna idag och med en ganska sund ekonomi i botten, så är det ändå så att samhällsekonomiskt så är det klokt idag att staten tar större investeringar än vad de gör. Men det kräver någonstans, och det kvittar vilken finansminister man har, för ingen finansminister går fram med det förslaget om man inte har en bred, stabil majoritet för förslaget. Så att ett medskick här är att försöka göra upp om de här investeringarna och säga att det finns ett utrymme för lite mer än idag. Jag tycker ungefär så där också. Alltså jag kan få börja med att säga att jag kan vara hur kritisk som helst mot att man investerar för lite infrastruktur, och jag har ingen lust att vara med och fördela skuld, för det delar nog alla. Men i grunden är jag väldigt nöjd med att bo i ett land med ett försiktigt finansdepartement, för det undviker en himla massa problem. När man har sagt det, så kan man nog ändå konstatera att det behöver investeras mer. Om man slår ut investeringsmedlen på hela nationella infrastrukturplanen per år, så blir det ungefär 30 miljarder i nyinvestering. Det är helt enkelt för lite, eftersom vi ligger efter av många olika skäl. Då måste detta lösas. För min del så kan OPS-lösningar, koncessionslösningar, precis som du säger, vara en väg att pröva. Och det intressanta är att lånediffen mellan privat och statlig ränta, de sjunker nog faktiskt när det gäller just infrastrukturinvesteringar, därför att risken är ganska låg där. Och det finns egentligen
extremt mycket pengar på den privata marknaden idag som söker just de här långa investeringarna. Detta vet alla. Va? Så jag tror att vi kommer fram till ett läge, men det är precis som du säger. Det måste vara ett bra, vi måste vara ett bra första objekt för alla. Arlandabanan var inte bra nog. Va? Jag tror att man kan hitta sådana. Det är inte höghastighetstågsystemet, för det tror jag är för stort. Och låt oss gå till höghastighetstågsystemet som ju, skulle vi bli överens om att bygga det nu, så kommer det ju inte... Jag tror inte att jag under min livstid kommer att åka de här höghastighetstågen. Eller kanske en liten sträcka. Jag tänker inte spekulera hur gammal du tänker bli, Heidi. Men jag vet att jag men har... Men du tänker jag göra det. Alltså jag har ambitionen att kunna åka på det här äkla systemet. Då kommer jag att hänga med. Och jag är 65 år. Hur som så är det. Det är verkligen ett bygge för framtiden. Mm. För framtida generationer. Är det inte en rimlig tanke ändå idag? När pengar är... Svenska staten kan låna upp till ett ganska billigt pris. Pengar. Och det finns också vissa investeringar som behöver vara, alltså investerare som behöver placera långsiktigt. Jag tänker typiskt våra pensioner eller någonting sånt apropå ålder. Vore det inte liksom ett smart sätt att hantera den här frågan? Staten lånar upp, det betalas tillbaka främst av kommande generationer som har den främsta nyttan. Ligger det inte liksom en rättvisa och logik i det? Varför är det inte på det här sättet? Men jag tror flera saker om det. Dels är det ju lite mot vår natur att göra, alltså ta upp stora lån och göra så stora saker. Alltså vi gjorde det tidigare när vi var i ett helt annat läge. Fransmännen gör det fortfarande. Man tar upp väldigt stora lån och så gör man massa bra saker och så tänker man att det där kommer vi nog kunna betala framöver. Det ligger lite emot den svenska naturen just nu, men sånt där ändras ju över tid. Jag tror, ska man göra någonting sånt... Då måste man rätta till ett antal saker. För det första måste vi rätta till att vi måste vara överens om vad det är vi ska bygga egentligen. Ska vi åka så snabbt som möjligt mellan Stockholm, Göteborg och Malmö, eller ska vi åka eller ska man kunna hoppa av längs vägen, eller ska man kunna göra både och? En annan del som jag vill lyfta fram, det är ju att de kartor vi har tittat på idag, de har tagit slut vid Stockholm. Alltså ska vi ha en stor kraftsamling som någonstans bygger på förhoppningen om att bygga ett bättre land, då måste det gäller alla, och då måste det också gälla de delar av landet som inte ligger längs med den sträckning som vi nu diskuterar. Även om det inte bor så mycket människor där, även om nyttan blir ännu mindre där. Det bor inte så väldigt mycket människor på småländska höglandet heller, men där ska vi dra höghastighetsjärnväg om man kollar på kartan. Alltså vi, helt enkelt, ska vi dra igång ett stort projekt som att handlar om att lyfta landet Sverige och alla vi som bor här till en helt ny nivå, då måste alla också känna att man är med på tåget, så att säga, inklusive några Sverige, inklusive Kalmar län, inklusive de delar av landet som idag inte diskuteras så mycket. Och det tror jag är det som krävs för att vi ska landa i ett läge där vi tar ett sånt här stort 1000 miljarders grepp i ett och samma beslut. Och annars så kommer vi nog att ta det här i femåriga infrastrukturplaner steg för steg. En liten bit i taget. Vad säger du, Per-Arne? Ja, det är självklart att vi måste se till nationen och Sveriges, totalt Sveriges bästa. Och det vill jag nog påstå att de projekt som nu har presenterats här också handlar om. Det är ju utifrån Sveriges samlade konkurrenskraft som vi måste jobba här. Och det är... Jag ser liksom inga motsättningar mellan att satsa i södra Sverige eller satsa i norra, utan vi behöver ju förbättra infrastrukturen i hela landet, och det behöver vi ju, och av det skälet finns ju Sverigeförhandlingen, har ju tagit fasta på hur vi ska kunna samla kommuner och regioner för att ha en samverkan och en diskussion kring hur vi ska ta oss an framtidens utmaningar här. Så jag tycker nog vi är en bra bit på väg. Även om det finns anledning att göra naturligt mer. Men är du ändå lite inne på samma som Emil, liksom att det är bättre att ta det i små bitar? Ja, men vi måste ju bestämma oss för vad det är vi ska satsa på. Alltså en prioriteringsordning, så att säga. Det är viktigt, och det för Johan nämnde Västkustbanan, som det... ju liksom, det blev inte så bra att man har försökt finansiera på vägen, för det blir aldrig riktigt klart och man får aldrig riktigt utväxlingen på de pengar ens man har investerat. Nu säger du att... Ja, det är ju precis så. Va? Alltså Västkustbanan, jag tror att de första besluten att göra dubbelspår på Västkustbanan är ungefär 30 år gamla. Och nu byggs det som Trafikverket med rätta säger är de sista etapperna. Då är det en kvar nere i Skåne som inte ens är beslutad än. Va?
Och efter 35-40 år så får man ut alltså riktigt bra effekt av detta. Detta är suboptimering. Detta är slöseri med pengar. Här har vi låst en himla massa pengar i räls som knappt används när vi hade fått ut nyttan av den om vi hade tagit ett helhetsbeslut och byggt alltihop. Det gäller än mer ett höghastighetssystem. Där får man knappt ut någon nytta alls om man fattar snuttbeslut. Och snuttbesluten är farliga för hela Sverige. Därför att det är nämligen så här, om vi ska gå i femårscyklar så kommer varje enskild delsträcka vi ska besluta om att ställas mot alla andra delsträckor, och det kommer alltid att vara delsträckorna närmast storstäderna som vinner. Det är därför det är så farligt att inte våga ta ett helhetsbeslut. Det här helhetsbeslutet jag jobbar med syftar inte till att lösa hela Sveriges problem. Det var inte mitt uppdrag. Men det handlar om att lösa Sydsveriges problem i alla fall. Och låt oss fatta detta nu. Låt oss acceptera att vi måste låna pengar till det här. Vi måste sälja statlig egendom för att få detta att hända. Och sen ger vi oss på nästa projekt. Vi måste lära oss att bestämma oss och prioritera. Att låna är naturligt så länge man lånar till investeringar. För i Sverige har det varit självklart att låna till konsumtion. För mig är det självklart att låna till investeringar. Jag ska alldeles strax, jag måste bara en sak till, HG, för du säger egentligen två saker. Minst. Låna, och det är därför du är här. Låna till investeringar, men du säger också sälja. Alltså, ja, tänker du nu sälja statliga företag och finansiera, eller är det markrätter? Det är mitt förslag som nämndes i initiala genomgången här. Jag tog Telia som ett exempel för att det är så himla bra exempel. Under 1800-talets slut och 1900-talets början så bestämde sig Sverige för att vi skulle få en teleinfrastruktur i världsklass. Investerade en attans massa, lånade miljarder i att göra det. Fick det, upptäckte på 90-talet att nu fixar marknaden detta. Ombildade det till ett aktiebolag som numera är bara delvis ägt. Och varför i herrans namn ska de alla skattemiljarderna som investerades där ligga overksamma där när vi har nästa samhällsinvestering att göra? Mm-hmm. Sen kan jag nämna fler exempel, men det tänker jag inte göra för då blir jag osams med det. Bra som, ja, det räcker som exempel, vi behöver inte bli osams på det, Katrin. Men jag håller med om att man behöver ha liksom det här stora greppet, och sen så kommer det alltid finnas behov av att göra de här liksom mindre prioriteringar i de nationella planerna. Absolut. Som löper på femårsperioder, där man från de olika regionerna behöver samsas lite om hur man vill att de investeringarna ska göras. Men ska man få de här riktigt stora projekten på plats så krävs att man skapar de här liksom stabila majoriteterna för det. Och någonstans kopplat till höghastighetstågsdiskussionen så har vi ju ovanligt goda förutsättningar eftersom det är två helt olika regeringar med olika färg som har dratt igång ett arbete och faktiskt nästan varit ute och lovat att det här ska göras. Och det är ett stort antal företag som är exportberoende, det är ett stort antal liksom människor som bor i de här arbetsmarknadsregionerna som skulle dra en otrolig nytta om man kom till skott och gjorde detta. Och då finns det en poäng att bara göra det. Och i det läget som vi är i nu är ju förutsättningarna ändå väsentligt bättre än på 1800-talet. Så att här krävs lite mod, tror jag. Sen är det klart att man måste göra bedömningen om teknikval och hur man finansierar och vilka pengar man använder. Men här finns ett utrymme som är väsentligt större. Det här är en fråga för det nationella planet och det är en fråga för det som just idag är de två block, eller de block vi har. Politiken kommer kanske att under de år det handlar om få andra konstellationer och spelplaner. Det som ju då skulle behövas om man tog det här helhetsbeslutet som sägs här, det är ju att det skulle vara blocköverskridande brett. Katrin säger att Sverigeförhandlingen, Sverigebygget är bas nog för detta. Ni som sitter där som beslutet borde tas, det här blir våra avslutande ord. Är vi där? Finns det alltså finns förutsättningarna för den breda uppgörelsen, det breda beslutet som kan hålla över tiden? Har ni samsyn nog i infrastrukturfrågor eller när kommer vi att få det? Emil först. Nej, men den samsynen finns ju absolut inte. Jag och Centerpartiet har ju ambitioner att vara en del av en alliansregering efter nästa val. Och det är bara att konstatera att två partier, bland annat HG:s eget och Liberalerna, har redan gått ut och sagt att man är helt mot de här planerna som vi nu diskuterar på just höghastighetstriangeln. Regeringen
är ju så passiva man kan vara, men ändå säga att man fortsätter för det. Alltså man har precis lagt en infrastrukturplan med nästan inte ett spår av någon höghastighetsjärnväg som plöjs över landet. Så att alltså, är det, om det finns någon enighet i dagsläget bland de, inte minst de stora partierna i svensk politik i dagsläget, så är det ju en passivitetens samsyn. Det sker väldigt lite. Och så att jag vill ju varna för önsketänkande. Alltså vi har alla våra infrastruktursatsningar som vi vill få fram först i kön och så vidare. Men det gäller ju också att laga efter läge och utgå efter den politiska realiteterna. Och då kan jag bara konstatera att i dagsläget, de som torgför de här idéerna, och jag talar att vi som parti är alltså för de här planerna, men i dagsläget så är de som driver på här, de kämpar ju minst sagt i motvind, och då måste man fundera, hur kan vi paketera det på ett sätt så vi får den där breda uppslutningen? Jag kan konstatera att det här måste ske i armkrok med andra viktiga satsningar så att hela större delar av landet känner att man är med i ungefär samma utvecklingsresa. Och jag kan bara konstatera att vi måste hitta ett sätt som gör att man får en bredare samsyn om de ekonomiska realiteterna. Negativ känner jag mig tvingad att låta. Per-Arne, ansvaret ligger strängt taget just nu väldigt starkt hos ditt parti, så som varandes regeringsparti. Hur för ni frågan vidare nästa vardag efter det här och efter en liten sommarsemester? Vad händer nu? Ja, ska vi gå framåt och utveckla Sverige så behöver vi ha breda lösningar och en bred bas att stå på. Så att det är ju utgångspunkten att vi ska hitta vägar framåt för att få en så bred bas som möjligt att stå på när det gäller utbyggnaden av infrastrukturen. Och det finns väl anledning, tycker jag, att ha goda förhoppningar om det. Jag noterar i alla fall att Emil här, även om du försöker att profilera dina frågor, vilket du kanske ska göra, ändå känns som att du är med på noterna här och att det nog kommer att finnas möjligheter att få ett stöd för att det här är viktigt att satsa på. Så att jag har gott hopp om att vi ska nå en bred lösning. Sen är väl inte alla partier med, men vi, tillräckligt stöd ska vi ha för en långsiktig satsning. Jag hoppas att det inte tog liksom udden av det storstilade att vi slutar i en väldigt realistisk. Jag säger tack till Johan Westman som inte är på scenen längre. Per-Arne Håkansson, Emil Källström, HG Westman och Katrin Kärnfeldt-Jamme. Stort tack till er i publiken.